Det är enkelt. Det är bara att se blått och skjuta. Jag kommer ihåg det, jag drar som en katt längs med, vet du. Är det någon som aldrig spelat på den här banan innan? Du antar jag. Ni två också. Tänk på när ni springer över och gör såna här grejer. Det kan vara lite bra. Man springer till en. Ja, jag får helst en buss. Han svarar aldrig heller, aldrig på alltså, tredje, andra våningen. Han svarar aldrig på containern. Taket. Det är stort. Ja, det blir oerhört spännande. Ja, ni får börja på den sidan också. Nej. Kör ni fyra. En köttare på hela vägen fram. Vi kan släppa hela. En och två olika vägen och släpper vi oss. Ja, kör man. Var du aggressiva? Ja!
död där framme. Sorry. Jag korsade in eld precis där. Jag går här. Där borta. Du fick mig! Snyggt! Den där går! Fan vad många jag fick där de förfrån alltså, jag lovar. Thank you.
Släpp! Behind the ambulance. Yeah, yeah, I know. One, behind the grey. Second floor, outside the red. Hej! Andra våningen utanför röda. Ja, här, här. Utanför det låga skyddet. Till vänster om den röda.
Träffad! Ja, det är jävligt bra ställe. Man kan titta åt båda hållen, så det är liksom bara växla. Jag fattar inte varför inte de satte någon i den blåa vid deras spån där. Nej, längst bak, nej. Exakt. Nej, jag tar ut alla som står i de höger. Och varför de inte pushar in under? Det är typ andra. De var jävligt inte så smarta. All hjärna gick över till våtlagen. Ah, oh, fuck. Ah. Jag tror jag fick en bara. Vad sa de? Långsida bikupa. Var är flaggan? Ser vi den eller? Där man går.
Yeah, there's a guy, second floor, behind. In that one, yeah, the red one. Red! Snake! But if you do like this, you hit better. Yes. And if you do like this, it works, it feeds better. I promise you. Det är bara där. Det var laddad om också. Flippa vad jag ser. Det är 3 kilometer åt vänster. Ja, precis. Ja, magflippen. Du liksom skjuter en där och sen kommer en där och bara, oh, nice.